Tja! Jag är i Aspen. Solen skiner inte ännu, men den har gjort det varje dag och den kommer att skina även idag. Det är nämligen strålande vackert väder här och Aspen levererar väldigt fina träningsförhållanden. Snart är det dags för race. Årets första slalomrace och årets andra storslalom och årets andra slalom. Det är alltså tre tävlingar nu redan till söndag. Det ska bli jätteroligt. Det har gått dåligt för mig här faktiskt. Kan jag väl säga. Jag har haft kämpiga dagar. Men idag då, idag då jävlar är det en ny dag. Ny chans och nu ska jag verkligen fokusera och försöka göra det som inte riktigt har fått till än bra. Jag hade lite materialproblem en dag. Och en annan dag så var det väl okej åkning. Men det har varit lite kämpiga dag faktiskt för mig här. Inte riktigt fått till det som tidigare delar av säsongen. Men så kan det väl vara. I vilket fall så njuter jag av fantastiska miljöer. Aspen kan vara ett av de vackraste ställena. Jag älskar Colorado. Det är väldigt ofta sol. Jag som är en solälskare trivs såklart väldigt bra här. Med tanke på det. Sen är jag också... Jag har ofta haft lite svårt med snön här. Men det är en bra utmaning att få ligga och träna på det. Ofta när jag kommer hem så är jag också i form i skidåkningen. För att det är bra snö att träna på för att bli i form av någon anledning. Det är därför alla amerikaner är så jävla bra. Nej, det är inte. Men det är bra snö att träna på. Jag kanske ska flytta mig för jag satt här lite grann nyss och låg ner ensam i liften. Men så känner jag att det var lite för slött. Alltså man kan inte ligga ner i lift. Om man ska vara riktigt på hugget. Och idag då jädra ska jag vara på hugget. I get wings to fly. Oh.